Vad händer nu? Jag undrar om jag inte tycker att saker och ting laggar. Det kan ju hända att det syns att du inte har byxor på dig. Så. Laggar inte så farligt. Vad håller vi på med? Hade vi typ någon mål eller sådär som vi... Nej, alltså tanken är att vi ska fixa oss egentligen så vi kan... Gud, jag kommer inte att spela. Får jag ta bort... Jag vill aktivera den här. Ja, den kan du aktivera. Det finns en knapp. Vänta. Nej, vi behöver tyngre material. Så antingen vi går till meteoriten som åker ner och vart den åker ner. Den ligger kvar där. Vi skulle springa lite efter den ju. Varför? Hur är det tål för kaninerna? Du, jag har ingen aning om du hörs nu på bilden. Ja, det skulle jag om jag hörs i min mikrofon. Vad sa du för något? Antingen så tar vi oss ner... antingen så tar vi oss ner alldeles ner. Och formar meteorite där nere. Mm. Med risk för del. Men det gör ju inte om vi lägger av oss alla cash. Ja, nej. Jag ska lägga av mig en massa saker. Stjärna! Ja. Nej, vad ska ni göra där? Men alltså jag kom på så här, alltså med alla stjärnor som jag liksom farmat åt Maloki så hade jag kunnat ha ganska mycket mana nu. Mm. Varför kommer inte dörren öppna för? Jag tror inte du kan forma mitt right där nere, utan den typen av hackar jag har. Men du kan hjälpa till och göra i ordning, alltså jag hackar och försvarar mig åt det. Ska jag hjälpa till? Jag vill så att hjälpa jag stå. Kan hjälpa. Ändå du behöver det healing potions och hacka och slå. Ja. Nu går det öppna. Varför går det bara öppna ibland? Stäng bort den. Vad sa du? Stäng bort den. Ja, tack. Vem har satt en plattform här? Du. Ja, det är jag. Det är någon som har gjort ett hål här. Jag vet, vi ska nog... Jag tror att det kan ha varit Maloki. I go down. Ja, nu sitter jag så där rakt igen. Oh, nu kommer man ju inte vidare. Jag började ju gräva... Vad är det här för någonting då? Oj! Okej. Hur ska jag komma härifrån har du tänkt? Jag vet hur jag ska komma härifrån. Akta dig, du dör! Nej då. Jag hittade en krok uppe i kistan där uppe. Kom jag på. De där span... Man kan försöka inte bli öppna spanare. Kom igen. Kom ner. Ja, jag kommer ner. Så jag har inte dött alls på mig. Det är det som har dött här. Och Irel tried to swim in lava. Why did you do that? Okej. Vad ska jag göra här har du tänkt? Jag kan inte göra någonting här. Nej, jag behöver kunna... Vad behöver du?
What do you need? Ja, vi vill kunna forma för meteorite. Ja. What are you doing? Titta, det kommer att vara där. Jag behöver något typ av material för att bygga med. Jag har ingen tid. Du kan bygga så att det blir säkrare att gå med, kanske. Okej. What are you doing? Jag brukar ta mitt vita där uppe, ovanför oss. Okej? Vad sa du? Ja, du ska ta det. Behöver du kunna komma tillbaka här, eller ska jag bygga en vägg här? Så att inte jag får lava på mig. Fast jag antar att... Ja, det där var väl inget bra. Men du får väl bygga typ ett tak ovanför dig och så typ ovanför det så hugger du på de där stenarna så får det rinna på taket typ. Och så får du ta det upp på det sättet på något sätt. Åh, hjälp! Oj! Ja, jag står med en träbit i huvudet. Om det hjälper. Så. Nu ska jag använda den där, varför gör jag inte det för? Jag fick en hash box. Vad är man behöver för någonting för att kunna hugga i de här? Du behöver typ något som jag har. Mm-hmm. Ja, för det här går ju inte. Det känns som att jag ska nöta sönder min hacka. Hoppa inte ner. Nej. Jag inte hoppa ner, sa du. Så du sa. Inte hoppa ner, sa du. Det var det du sa, ja. Ja. Ja, nu dog de. De dödade mig! Jag är ju skicklig på det här spelet, jag lovar. Jag skyller på ölen. Allting är ölens spel. Hur ska man kunna stänga efter sig när det slutar? Lina, man bygger dem bara en gånger som är tre höga så kan den inte spana. Jaha! Ja, nu står vi i nära ett hus. De ska ju spana i huset. Mm, men då är det väl bara att bygga våningen var fjärde ruta då, eller? Man kan ju också leta efter såna här grejer som gör att man blir immun mot lava, men det är inte riktigt skoj. Ja, alltså... Jag såg på en somlig video att när de hade sånt, som när de var immuna mot lava, så fick de typ mer sån där sten på typ en minut än vad de hade fått i hela serien tidigare. Så att... Det kan ju eventuellt kännas värt det. Du menar om jag bygger så här? Då kan de inte spåna här. Okej, okay, men... Det skyller tyvärr inte mig från något... Du får bygga en... Ta bort trät under dig så åker bort. Va? Använd hammaren. Vad säger du?
Du kommer inte igenom där. Nej. För lavan får åka ner under dig. Så den är låst av trät där nere, eller hur? Ja, du menar att... Jag blir bort det. Du menar så? Nej. Ja, men jag menar så här, att jag inte vill ramla ner. Så det är därför jag gör så här. Så, menar ja. Du? Det är som det räcker. Just det. Nej, jag tror inte det här obsidianskull eller... Okej. Du har ingen obsidianskull på dig heller då? Obsidian? Nej, jag la ifrån allting. Men alltså... Jäkla gravstenar och var i vägen. Någon som har dött här av någon anledning. Förstår inte var. Jag står jag väldigt bra till dig borta. Ja, jag ser dig knappt, men ja, det ser fint ut, hörru du. Ja, tack. Ja, nu kommer jag inte igen där. Det är jättebra. Va? Är det bra? Ja, det är ju såna här planer. Mm. Now I don't know where to go, actually. Du kommer inte in här. Så. Går någon annanstans kanske? Men det finns ju där uppe där. Ja, just det, där inte. Man kan ju gå härifrån. Jag vet inte om det är bättre. Ingen aning. Coin. Kom ner hit, dumma sak. Ja, vad är det nu? Hallå. Här, du dog. Ja. Oj då. Vad ska jag göra här nu då? Tänkt. Det gick 36. Nej, jag dog av någon konstig anledning. Did they watch their innards become outards? Yes, I did. Och så kommer det superpeppig musik. Kan man skjuta genom väggen med någonting jag har? Nej. Det vore ju annars väldigt praktiskt om man så säger. Nej, jag inser ingenting nytt för att göra någonting.